Stort grattis, Thomas von Brömsen fyller 80 år, fann kärleken Dorte mitt i sorgen på oväntat plats. Thomas von Brömsen hittade kärleken när han minst anade det. För 22 år sedan förlorade folkkära skådespelaren Thomas von Brömsen sin ungdomskärlek. Då när han minst anade, mitt i sorgen och på ålderns höst, träffade han kärleken på nytt, i väninnan Dorte. Vi har sett honom briljera i allt från Albert Herbert och Saltön till Mannen från Mallorca. Ja, den folkkäre skådespelaren Thomas von Brömsen har varit med i mängder av produktioner genom åren. Thomas von Brömsen vägrar gå i pension. Den 80-årige skådespelaren älskar att jobba och trots att han passerat pensionsåldern för länge sedan har han inga planer på att sluta arbeta. Nej, det finns inte i mitt liv. Det är i så fall min omgivning som mer är inne på det. Till exempel min fru. Samtidigt vet hon att jag tycker mycket om mitt yrke och att jag skulle bli jättetråkig om jag slutade. Men jag älskar att vara ledig också. Om det är fint väder kan jag tänka att 17 också att jag ska ner till teatern och spela, säger han till Expressen. För Aftonbladet har han berättat att han lever dag för dag, fullt ut. Trots det så har han och hustrun börjat prata om åldrandet allt mer. Ganska ofta, men vi konstaterar att det går rätt bra eftersom jag är ganska rörlig. Haha. Det mesta fungerar och vi är nöjda med de åldrarna som vi är i nu. Jag är också en människa som lever i nuet och njuter. Det gör att jag inte har vett att tänka och planera för döden. Det är en egenskap jag är tacksam för. Däremot ser jag ju i spegeln att man åldras och att kroppen förfaller. Helvete, jag har fått rynkor på insidan av låren. Ungdomskärleken Eva dog. Är det någon som vet hur viktigt det är att leva i nuet så är det Thomas. År 2000 slog skådespelaren Liv nämligen i spillror. Fylligare, rikare och helande, har han berättat för Hänt.